Alltså det som är ju problemet generellt sett, om man ska uttrycka sig i generella termer kring att tala och lyssna, det är ju att det är en, så att säga, en kreativ handling. Det är någonting som installerar sig mellan två människor. Det som Freud kallade överföringen, det som psykoterapiforskare kallar en terapeutisk allians. Och det är ingenting som man kan distribuera på samma sätt som man kan distribuera mediciner och har en viss struktur kring en medicinsk behandling. Det inträffar någonting som gör att det här mycket känsliga instrumentet att tala blir möjligt för två personer. Och dessutom ska den här intresset, begäret, om vi ska tala franska, finnas närvarande över tid. Och på det sättet påminner ju, som Freud för övrigt påpekade i ett brev till Carl Gustav Jung, någonting i den psykoanalytiska behandlingen påminner om kärlek. Det vill säga, och var och en vet hur svårt det är att upprätta ett intresse, ett genuint intresse, en genuin öppenhet gentemot en annan människa. Psykoanalys fungerar inte, psykoterapi fungerar inte, om den ena eller i värsta fall båda upphör att vara närvarande på rätt sätt i förhållande till en annan människa. Då dör samtalet och då blir det som om man gick i psykoterapi och som om man väntade på den andra personens ord.